Hej! Välkomna till Appelviken. Vi kör nu våran windsurfingkurs. Det är en startkurs för nybörjare som aldrig har stått på en windsurfingbräda tidigare. Och vi är nu inne på vår andra dag. Och förutsättningarna är perfekta. Det är sol, det är en så stark vind och det kommer bli skitbra. Yes, nu har vi haft vår windsurfingkurs för nybörjare, startkurs, två dagars. Det var jättefint och de har lärt sig segla från ena punkten till den andra och de har alla varit jätteduktiga. Och det är bara att boka surfcenter.se så kör vi.